För jag kommer på att jag aldrig kommer få det. Kommer få vad? Vadå då? Jag har väl en kabel? Det hade jag med. Passar? Ja. Passar din kabel? Jag vet inte om man ska ha någon annan då. Vad sa du? Jag vet inte om man ska ha någon annan då. Jag fick bara kolla på kortet. Nu har vi zoom in skallen så du ser hur sur eller Men jag vet att jag ser så ut. Jag ska inte zooma in. Nej, jag gjorde det nu redan. Och i halsen. Men det går inte att göra något annat när du rider förbi här. Nej, så du tänkte. Gud vad duktig Emma har blivit. Alltså, för, verkligen. Jag har inte sett henne på jättelänge. Så. Sluta.